Jag ska lösa olikheten. Jag tar bort parentesen och byter tecken. Så jag får 3 stycken x minus 3 minus x. Mindre eller lika med x. 3x minus x. Det blir 2 stycken x minus 3. Är mindre eller lika med x. Vilken sida har minst x? Jo, det är högersidan. Så jag får subtrahera x där och subtrahera x där. Så då får jag x minus 3 är mindre eller lika med. Och här har jag ingenting kvar, alltså 0. Sedan adderar jag 3 på båda sidor. Så då får vi att x är mindre eller lika med 3. Så där. Så då får vi skriva upp det här då. Vi skriver en 3 där. 4, 5, 6. 2, 1, 0, minus 1, minus 2. Och så sen ser vi då x är mindre eller lika med 3. Så 3 blir en fylld boll. Och så sen så drar jag åt det hållet. Så där.